Parish, this shit high, boy. Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my high, I ain't tripping for the funds. Yeah, I want some. Vad ska man till det här, bro? Vad har ni gjort, bubbarna? Alltså, bubbarna. Det ligger toapapper över hela golvet nu. Här är min outfit. Linnebyxorna är från Chelsea och den här toppen är från New York. Sen är min vanliga väska från Mango. Sådär, nu är jag klar. Klockan är 08.48, min buss går 09.07. Jag ska ta från E22, så det är lite längre än vad jag brukar ta från, så jag borde köra lite tidigare. Så jag ska köra typ nu, så vet jag att jag är i tid i tiden. Jag ska bara dubbelkolla. Jag väntar. Bussen. Jag är typ så en minut från bussplatsen, så jag har inte verkligen gå än. Klockan är 08.59. Bussen åker 09.07. Jag är alltså tidig. Och alltså jag tog med mig mattebok i helgen. Jag tänkte att jag skulle komma fram till matten, men så blev det ju inte direkt. Jag hann faktiskt inte på riktigt, för i fredags så kom jag hem, sen duschade jag och bla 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 bla. Sen träffade jag mina kompisar kvällen. Och sen kom jag hem och då var det lördag och då följde min lillasyster, så då var jag med henne på morgonen och sen jobbade jag 12 till 16. Och sen när jag kom hem och slutade 16 så skulle jag fira Olivia lite till. Och sen skulle jag fixa henne med duscha och ja, allt sånt. Och så skulle jag även redigera en video. Eller gjorde jag på morgonen. Men det var ju det i fredags, filmade jag en video då kanske. Ja, det spelar ingen roll. Ja, och så höll jag på det. Så på lördag hann jag inte plugga matte. Och sen på söndag, då redigerade jag video. Och sen jobbade jag på kvällen. Och sen vet jag inte vad jag gjorde på den dagen. Men jag gjorde massa grejer. För jag hade typ en full att jag lyssnade. Så den var liksom lite lång. Nu ska jag skriva min att göra lista för idag, tänker jag. Jag har fortfarande kvar några grejer från igår. Så jag har fortfarande inte betalt min parkeringsböter. Jag har ju den kvar här, liksom. Så den är ju bara här. Den ligger bara liksom här, och jag har inte betalt den. För jag är sämst, jag glömmer alltid det. Men den ska jag försöka rädda ut hur man betalar. Sådär, då har jag slutat. Hus. Året är nu slutet av dagen, så här lockar det typ helt urdragna. Ändå helt okej. Nu ska jag hem. Jag ska plugga matte med min mattebok, för jag ligger jättelångt efter. Sen ska jag redigera lite, tänker jag. Jag har inte jättemycket att göra idag faktiskt, så det är skönt. Och sen ska jag betala min böter. Kul dag. Nu ska jag ta jordgubbar när jag kommer hem, så jag undrar vad jag har varit sugen på det idag. Proppsbackning här då. Och sen har jag värme på. Vad är det? Det är pisslant. Jag ska nog köra en liten omväg, för det var typ såhär någon vägarbete där borta. Så jag vågar inte köra. Så jag kör genom typ en Nättraby. Hur undviker det? Jag är hemma. Nu har jag ätit jordgubbar. Och sen har jag bytt av matkapp. Och nu tänkte jag sätta mig och plugga matte, för jag ligger efter. Jag ska alltid göra så himla mycket på matte varje lektion. Så jag ska se komma ifatt nu. Jag behöver inte göra allt bra, men lite. Jag har precis pluggat matte. Jag pluggar inte så mycket för jag orkar inte. Men nu ska jag äta hamburgare. Men vad bra jag filmar. Alltså, det ska bli kameraman. Vad gott. Nu orkar jag inte plugga matte längre. Fint. Klockan är 19.20. Alltså jag har typ... Jag känner att jag har så... låg energi idag, så när jag har tänkt plugga matte så har jag bara liksom typ suttit och inte någonting, kollat på mobilen, så jag var så okoncentrerad, så det är inte direkt att så produktivt. Men nu tänkte jag planera lite vad jag ska på mig imorgon. Jag börjar 8 imorgon. Kul, känner jag då. Och frågan är vad jag vill ha på nu. Jag ska ta med det här. En bra lycka. Och sen att ett långt öring.
Jag har precis varit ner och fixat en kjol. Så jag skulle sy. Och jag syr om så här klänning till en låg midja lång kjol. Så jag tyckte att det blev helt ok. Jag kanske ska ha den nu. Och se hur den ser ut när det är ljust. Imorgon börjar i alla fall 8. Slutar 15:50. Kul. Imorgon har vi lunch i 1 timme och 50 minuter. Så då tänker jag att jag kanske ska gå till akademibokhandeln där uppe och köpa en sån här ett häfte typ med massa olika sidor i, eller såhär man kan såhär bläddra fliket så bättre. För att just nu har jag bara ett jättelitet och jag vill ha ett stort. Så de borde ha det, för jag har kollat överallt typ annars. Så det tänker jag att jag ska göra på håltimmen. Och typ plugga matte, för jag ligger så långt efter. Men nu ska du sjunga. Jag tror inte jag kommer filma mig idag, så vi ses imorgon i så fall. God morgon. Men då måste jag stänga av min mobil. Så. Jag håller på att testa lite outfit vad jag ska på mig idag. Och här är kjolen jag sydde igår. Jag vet typ inte. Ser den konstig ut eller? Jag vet inte. Jag kan typ inte riktigt bestämma mig. Men jag ska nog inte ha den idag för jag känner mig jätteobekväm. Så jag ska ha typ mina grå jeans kanske. Eller något sånt. Mina lackar har ändå hållit bra, så det var typ helt okej. Jag vill liksom inte fixa till dem någonting nu. Idag måste jag vara med. Jag vet inte. Ska jag ha en vit t-shirt och mina grå jeans? Eller ska jag ha typ den här tröjan? Den hade jag liksom igår fast i grön. Så jag vet inte om man lägger märke till det. För idag ska det vara lite kallare och sen ska det bli varmare i slutet av veckan. Så då kanske jag inte ska ha den här tröjan idag. Ska jag ha den typ såhär imorgon. Och den här kjolen, om jag känner mig bekväm. Då, så kollar man inte ska vara idag. Men nu ska det ju regna på såhär 19-20 grader. Då tar jag den andra. Då tar jag den här tröjan, tror jag. Och det ska gå in, tycker jag. Men fy, vad har jag för här style. Nu ska jag äta pepper chips. Alltså tips, de här chipsen, de är så goda. Och sen ska jag plugga matematik. Jag har redan börjat lite. I min nya bok som jag köpte idag. På vår håltimme. Så det är skitbra på den här så här. Massa olika flikar typ. Så jag ska ut så här spanska. Svenska, engelska, juridik, ekonomi, matte, historia tog jag på samma flik. För det fanns inte tillräckligt många flikar till allt. Men ja, nu ska jag försöka komma ihåg till vatten. Jag är typ snart i vatten. Jag kommer inte ihåg om jag skulle vara på sida 27 eller vad det var. Jag tänker jag är klart sida 27 och sen så ska jag nog börja redigera lite. Med min bil. Klockan är 18:15. Så är det inte jättemycket ändå. Jag har precis ätit också. Det är spagetti och köttfärssås. Det var lite gott. Så jag ska göra det sista nu. Jag har inte så mycket kvar. Och sen behöver jag också betala den här böten. Det kommer aldrig hända att jag gör det. Jag får typ skita i den. Det var 100 på mig. Och så har jag typ 1000 spänn till slut. Jag har slutat precis. Jag glömde filma. Jag måste, eller hand visst. Här har min outfit. Ja, jag hade den långa gröna kjolen. Och sen har jag vit linnet också. Gud vad varmt det är i bilen nu. Och så jag dör av värme. Jag ska hem äta. Vi slutade här typ en timme tidigare. Klockan är 14:58 nu. Vi slutade 14, alltså typ 10:02 någonting. Vi skulle sluta 14:50. Men vi flyttar om lektionen. Det skulle vara rätt. Men så himla skönt. Vi ska brisa hem. Fast tänker jag att jag ska äta typ det första jag gör. Och redigera behöver jag göra också. Här var min outfit idag. Eller jag hade en vit linneskjorta över också. För det var ganska kallt på morgonen. Men sen blev det för pissvarmt. Alltså låg energi som är där på mig. Så jag ska gå in i duschen först. Men då kommer jag liksom. Och så kommer jag säkert. Det är liksom svettig när jag ligger med det. Jag kommer att ha rätt mycket material på den videon. Jag skulle redigera också. Så det kommer ta ett tag. Ja, det går fint.
Du har Och det är inga chips. Nu ser det som att jag laddas ner igen typ. Så de ska inte börja innan jag kan lägga mig i redigeringsprogrammet. Det kommer säkert ta ett årtal. Åh, så är min säng piss, smuts och äcklig. Jag vet hur jag har lagt det, så den är grusig. Jag måste byta sänklare idag. Alltså jag byter sänklare varannan dag typ. Men jag klarar inte av för Hugo ligger alltid i min säng och han är alltid så himla skitig. Frågan är om jag ska kunna hämta min parkeringsböter och betala den nu. Så jag slipper tänka på det hela tiden för att jag inte gjort det än. För det enda jag ska göra idag är att betala böter och redigera den här vloggen. Jag har velat fått. Den idag så det inte går så här, 5 veckor innan jag lägger ut den här videon som jag brukar göra vanligtvis. Men varför går det inte att ladda ner grejerna typ? Och stress på sån där. Det finns inte tillräckligt utrymme. Jag måste hjälpa att fixa med utrymme och sånt. Nu ska vi äta. Jag har börjat redigera min video lite grann. Men jag har inte kommit så långt för att jag höll på att radera mig så grejer. För mitt utrymme är fullt. Jag tänkte belöna mig själv med Ben och Jerry, men jag har inte hemma så jag har inte åkt dit och köpa det. Det stänger klockan 9. Och nu är klockan 1:48. För jag tänkte belöna mig själv om jag redigerar klart min video. Och nu är jag typ klar, jag ska bara lägga in några så här. Nu vet jag att jag alltid brukar, när jag redigerar, liksom lägga in markeringar så här. Alla de här grejerna. Och det är så här grejer. Där jag ska lägga in text. Eller någon effekt. Eller så här någon dag. Eller något sånt. Så det är väl att i slutet. För då behöver jag liksom typ inte. Då kan du så här kolla på YouTube sånt. Utan någonting. Men nu har jag suttit här på golvet. Redigerat så bekvämt. För jag vill inte sitta liksom. Så här helt ofräsch i min nybäddade säng. Men jag tänker i alla fall byta om. Jag kan ha den här t-shirten på mig. Men jag vill byta om till några andra byxor. Och sen då åka till Ica och bara köpa Ben & Jerry. Jag känner faktiskt att jag förtjänar den här Ben & Jerry nu. Jag måste byta tröja för det är visst några fläckar på min tröja. Alltså fint. Det är lite roligt för vi har några tyskar åt Attefall nu. De har typ så här köpt en jätteliten bil från Tyskland. Det ser ut som en moppebil liksom. Och sen har bara 2 säten. Den ser verkligen exakt likadan ut som min. Fast den heter orange och det är något annat märke. Jag tror inte det är en moppebil, jag tror bara det är en liten bil. Har man små moppebilar i andra länder eller finns det bara i Sverige? Jag vet inte. Ingen är så dålig på sånt. Nu ska vi ta mina nycklar. De har vi där. Sen när jag kommer ska jag gå in i duschen. Och ska jag sätta fast den här kanske. Vilken sån här grej av mamma som hon inte behövde länge sedan. Utan man sätter fast så. Fönstret. Vatten. Ja, jag har faktiskt vatten. I en sån här. Säger det ska vara så här. Kyl och vätska i den. Men det är vatten i den nu. För att jag har hällt i det i fall. Och så får jag rekordet för att jag är en osmatt som människa. Nu skulle jag på hela mina byxor så nu kommer det synas när jag går in där på Ica. Kul att gå inte alls undra så här bara. Jag är tvungen att kissa på det innan jag går in i vår butik eller? Innan jag sätter ju inte på. Vilken fail. Funkar ju skitbra. Nu ska jag sätta på musik. Ja, det är bra. Jag får läsa den andra fallan till nu. Jag vill bara ha min glass. Så. Nu ska jag äntligen gå in i duschen. Jag har varit på väg in i duschen. Jag vet inte vad klockan är för jag har inte tagit med min mobil in här. Bilen tog lite längre tid än jag förväntat. Så nu vill jag välja vad jag ska på mig imorgon också. Så det har jag valt nu. Jag har typ 2 olika val.
Imorgon har vi en så skön dag. Vi börjar åtta men vi slutar 13.20 så det är jättehärligt. Och sen ska jag till banken och så. Min mamma, vi ska veta att mitt CSN kommer till mitt konto. Och då behöver man inte få visa banken och hålla på. Så det är lite krångligt. God morgon. Idag är det torsdag. Shit vad varmt i fredag imorgon. Oh my god vad taggad jag är. Jag sitter nu på en stol här i min outfit. Helt svart har jag då. Kostymbyxorna är från Mad Lady. Den här, sen har jag en svart långärmad från Nelly. Och jag stickar kofta ifrån, jag vet inte vart. Nu kör jag dragkamp lite där borta. Just nu är klockan 07.12, min buss går 07.29. Frågan är om jag ska ta den från 1.25 och 07.30. Jag är framme liksom samtidigt. Men jag tror inte det kommer vara lika mycket folk på den bussen. För alltid när jag tar de här 07.29 och 07.23 från E22 eller från liksom hörnet. Så är det alltid proppfullt på bussarna. Så jag måste alltid stå upp. Jag har så här sista platsen i ett rövd går jag på. Det är inte jätteroligt att liksom behöva sitta bredvid någon random typ. Men om jag tar den här så måste jag gå från centralstationen. Men det borde jag hinna. Men då går bussen med katt och det jag kan jag ska köra typ några minuter bara. Jag kan köra typ nej. Ja, jag ska ha med mig min clean drink. Det går inte att köpa det på Hemköp. Jag är så himla ledsen för det är faktiskt så bra för annars hade jag slösat så mycket pengar på det under hela veckan. Jag är hemma, eller jag har varit hemma ganska länge. Klockan är 4:20 och idag snackar jag med Siri nu ett tag. Och ska nu till bilen och först ska jag ner och hämta typ en så här eltejp eller vad det heter. Jag ska försöka fixa min radio i bilen så går ut hela tiden. Det tog typ så här riktigt 1,5 timme på banken också för det var så lång kö. Och det var jättemånga där och det var så här jättelite personal typ. Så vi var liksom klara där typ så här 2:30 kanske. Och då var vi hemma typ 3. Så jag bara varit hemma typ en timme. Så jag fick glass bara. Har vi ingen el typ? Det måste vi ha men jag vet inte vart den är. Den ligger här någonstans typ. Jo, men det är ju katastrof här inne. Vi har ju ingen här typ. Eller vi har ju det någonstans. Jag pallar inte leta. Jag får inte lösa det på något annat sätt. Jag vet inte ens hur den kan ha trillat ut. Alltså vad som har hänt. Så jag får typ gå ut där och kolla. För att alltså halva radion åker ut typ när jag kör ibland. Så då kopplas den loss till från sladden som sitter på insidan. Så det är nog någon sladd där någon skruvar och sånt som har lossnat antar jag. Ska vi säkert fixa det här då? Kolla så här är det liksom. Alltså det är inte den här grejen som låter något. Den sitter liksom fast men det är den här grejen. Så den ska jag försöka plocka ut nu tänker jag. Ingen aning om jag löser nu. Jag tror typ den sitter lite bättre i alla fall. Men den är fortfarande lite så här lös. Men jag tror inte den ska sitta längre in. Så jag hoppas funkar nu. Jag kan ju testa. Och så det är inte så att den inte har funkat. Har jag högsta effekten bak? Nu funkar den inte ens. Alltså jag pallar. Ja, det är för att jag inte har kopplat ut. Jag bara. Orkar inte med det här. Det var någon slags som typ har rutt ut. Så jag bara satt i den någonstans. Grus. Och så var rätt och bara plask. Men dinsen var ju stängd så jag hoppas inte att hända någonting. Nu ska vi äta donkish. Jag
jag filmar inte när jag var med Molly. Men vi träffades för att snacka lite i så här, typ en och en halv timme. Och sen köpte vi lite grejer till vår skåp. Och jag köpte en massa clean drink. Jag köpte 8. Så jag fick på min lilla del av kylen. Här är min del av kylen. Den här är skitgod. Köp en. Och sen gillar jag den här också. Och sen testade jag, eller jag tog någon ny. Den. Men jag såg att den var koffeinfri. Så det var inte riktigt så bra. Eller det kanske är bra då, men... Ah, ja, kroppen är god. Har du en unicorn ball? Vad fin. Jag har ju duschat och så redan. Jag vet inte om jag filmade ens efter jag duschade. Jo, jag filmade när jag skulle äta. Men jag hade så här 30 minuter på mig att äta, duscha, för mitt hår, sminka mig. Innan jag skulle åka då. Men jag har typ, jag sminkar inte med så mycket som du säger. Men nu har jag verkligen ingenting jag behöver göra. Tror jag. Så det är ju skönt. Jag ska bara äta glass typ. Byta om till mjukis. Och sen bara chilla. God morgon, det är fredag. Äntligen fredag alltså. Just det. Här är min outfit. Linneskjorta, Ellos, linnebyxor, Chelsea, sen har jag en svart t-shirt från H&M. Det var allt, nu ser jag att mitt batteri dör, så jag ska byta det. Jag undrar om att jag har ett laddat batteri här nu. Jag har ett batteri men jag ser inte om det är laddat. Så där, nu har jag ett nytt batteri. Jag börjar klockan 8 idag som vanligt, men jag ska ta bussen med Maja och Siri, för de börjar också 8, så det är skönt. Jag sitter där helt ensam. Klockan är 07.12, så jag måste åka nu för vi ska ta bussen 07.30 från E22. Jag behöver inte åka riktigt än, men jag ska åka typ snart. Jag kan ta med mig några clean som jag köpte igår. Jag tror den var vilka. Sådär. Låter min väska såhär blong blong. Just ikväll, vi får se lite vad vi gör faktiskt. För vi är bjudna på lite olika grejer här. Det är några typ så här fest som vi kanske går på. Och sen är det någon grej på så här långa för alla ettor. Och sen har vi då hos Hanna som ska vara. Så vi får se lite hur vi gör. Vi kanske har hos Hanna typ först. Och sen kanske vi drar till typ långa en liten stund. Och sen kanske vi drar till. Vi får se. Jag ser lite för att det brukar vara kul att man ser mig då. När det är på långa så brukar det vara skittråkigt. Så jag ser lite hur vi kör eller hur länge vi är på liksom varje ställe. Jag är hemma som ni ser så har jag varit om. Och så har vi smidiga duschat, klockat mitt hår, ätit. Och sen handlar det på en gång, jag handlar vindruvor, chips och cola för jag tänkte. Ja, det kommer jag ju. Jag kommer ha lång tid på mig när jag ska iväg. Men ja, min tanke var fel. Jag ska ta med mig två clean. En som jag kan dricka ikväll och en som jag kan ta imorgon innan jag jobbar. För jag kommer vara rätt trött. Nu ska jag berätta min helg då. För jag är så inte taggad på den här helgen. Alltså, eller jag är taggad på vissa grejer såklart. Men jag har liksom bokat in mig lite för mycket. Än vad jag kommer att palla. Så att när skolan börjar så på måndag så kommer jag liksom känna att jag behöver helg från min helg. Jag ska nämna strumpor, men i alla fall idag. Jag har nog redan berättat vad jag ska göra idag, kommer jag på. Eller har jag det? Jag ska få träffa Siri, Hanna, Molly, Maja och Ella. Och sen ska vi vara i Hannas lägenhet. Festa lite där. Och sen ska vi nå till Långe. Där ett. Donas bäst ska vara. Jag ska ha med ett par till strumpor på. Och sen efter det så ska vi typ vid 9-tiden till Bastosjö till en annan fest. Vi kanske stannar längre på Långe. Vi får se liksom lite hur roligt det är. Där det kanske blir stråkigt. Det kommer säkert vara. För det brukar vara det.
Ja, så det är i alla fall dagen jag ska sova hos Hanna. Och sen imorgon jobbar jag 8-12. Och sen när jag slutar ska jag ta tåget till Malmö. Så jag tänker att om jag slutar 12 så tar jag tåget till 1-tiden någon gång. Jag har packat så jag kommer liksom åka direkt från jobbet till tåget. Har du med undertaskan här om jag inte har sämt det? Och då är jag kanske i Malmö vid 3:30 någonting. Och då ska jag bara typ till lägenheten, fixa ordning med. Och sen ska vi äta på restaurang på kvällen på Pinchos. Sen kommer vi hem, sover. Kommer vi typ somna vid 8, kommer vi somna på restaurangen. Och när vi då kommer hem, eller när jag har vaknat sen, så ska vi upp ganska tidigt så vi ska åka. Typ så här klockan, vad blir det? 7 någon gång. Så att vi är hemma vid typ 10:30. Och sen ska jag jobba 11:30-18 på söndag. Så det var min helg, lite snabbt förklarat. De är med 3 stycken. Och alla har redan åkt, men inte jag som vanligt. Så jag är alltid sen. Ja, men de ska ta buss. Så det är ju typ minst sen, för deras buss kommer kvart. Men jag trodde jag var jättesen, jag har inte läst konversationerna. Vi ska fixa oss annars. Vi ska fixa oss hos Hanna och sånt. Så slipper jag det hemma, det är skönt. Jag har med mig kläder jag kanske ska på mig. Jag vet inte, jag var lite osäker. Så vi får se vad det blir. Men gud, nu behöver jag inte stressa. Jag har ju sprungit runt och stressat jävligt. Jag skulle ta med soporna också, jag är hemma själv. För de andra är i Malmö då. Vänta, är det här på riktigt? Nej. Jultidningar. Hur får de hem? Har det redan kommit? Ja, det var ju lite överdrivet kan man tänka. Jag har tömt soporna. Jag har en nettopåse då. Gå nu då och lämna de soporna och den där väskan. Och den här väskan. Så där, jag tänker köra nu. Den är typ 2:55 kanske, någonting sånt. Jag tänker att jag lika väl kan köra för nu är jag klar. Kolla om hon hjälpte mig med den här. Så nu kan jag ha min mobil där. Perfekt. Jag tänker jag kommer ta en sak för mig att parkera och sånt ändå. Så jag kan lika väl köra som behöver tanka. Ja, nu kommer jag inte komma i tid. För jag kommer bara att jag behöver tanka. I alla fall inte lika sen som jag trodde jag var. Det är något positivt. Jag sätter mitt kort där. Ja, där! Nu är jag Hanna. Ja, men jag ska ha det. Ja, men det står ju så. Men jag är fixad. Jag ska äta. Den ligger in. Nej, för fan vad fint. Nej. Nej, vad fan är det på där? Ska det inte vara? Men det är det alltid på sig. Men det är bara ja, kolla, min men då var det fan renoverat där inne. Hylland sushi. Beställer du själv? Nej, men jag har beställt. Nu väntar vi på maten. Nu är det funkar. Rätt lätt. Väckta kameran där. Sätt någon ner. Jag vill ta.
kanske är mycket i sin.